Tycker ni att vi ska kalla in honom? Ja! Nu? Ja! Jättemycket välkommen till Söderskolan, Erik Sade! You're drunk or what not? You want what I got? Dreamers dream, yeah. Hur känns det idag? Allt väl? God morgon. God morgon, det känns bra. Ja. Det, alltså, det här var ju skitroligt. Och det var väl egentligen inte meningen att det skulle bli värsta grejen. Skolan kontaktade oss och så tyckte vi att fan, jag ska ändå ner till Andra chansen och representera Helsingborg för att det är min stad. Liksom. Så passade vi på och komma hit också. För det är viktigt. Det är nog viktigt att ge någonting tillbaka till de som har en sån förbund. Och jag tänkte först och främst så är du ju en av Helsingborgs 14 ambassadörer, ja, som verkligen inspirerar och skänker glädje till alla. Mm. Så tänkte jag bara, hur finner du din glädje? Framförallt musik. Det måste jag ju säga. Alltså, musiken är ju, vad ska man säga, det är min drivkraft liksom. Så, och sen så finner jag väl en del glädje med Helsingborg fortfarande. Alltså, jag kommer ju hem så ofta jag kan och högtider på somrarna är det helt fantastiskt här. Så att, men så jag ser väl musiken och Helsingborg där. Hur kopplar du av? Alltså, vad tankar du energi? Det är klart jag jobbar mycket, men jag kopplar väl av när jag bara kan vara hemma, tror jag, om jag ska vara ärlig. För att, och då menar jag det, ja, lika väl i Stockholm i och för sig, men som när jag kommer hem till mamma liksom ute i lilla Kattarp, så då kopplar jag av. För då är det så hotell för mig och resor, och det, man kan tänka sig att man drar till något till Spanien och har en vecka semester, men jag gör gärna inte det. Jag är gärna kvar hemma liksom, och det är den bästa semestern för mig liksom. Härligt det låter. Och jag tänker, den 17 april, Helsingborg Arena, i detta magiska hus. Vad händer då? Då har jag en konsert som heter Stripped. Och tanken med den är att jag ska komma så nära publiken som möjligt. Och det kommer bli sjukt kul. Förhoppningsvis ska vi lyfta taket på arenan. Liksom. Det är målet i alla fall. Så jag hoppas att hela Helsingborg är där liksom. Och då tänker jag bara, om jag upprepar några ord för dig, så tänker jag bara att du säger ordet och sen säger du bara de tre första orden du kommer på. Okej? Okay. Erik Sade. Glad. Vet du det? Bestämd. Vad är jag med då? Är jag stolt? Du är stolt. Jag är inte. Okej, okay, musik säger jag sånt. Helsingborg. Sommarstad, Parla, Sting, Sade. Vi från Helsingborg vill tacka så jättemycket för detta. Önskar dig all lycka och ett fantastiskt framträdande. Tack så mycket. Kan du inte ställa upp?